idag befinner vi oss i Sala skatepark där vi ska skata lite. Häng med! Sala skatepark. En helt okej skatepark. Ja, såklart mycket bättre än Ockelbo skatepark. Men vilken park är inte det liksom. Vi befinner oss här på natten. För att på dagen så är det fullt av små skitungar som åker sparkcykel. Men tack och lov så har de installerat lysen som man kan aktivera på natten. Och det är faktiskt väldigt mysigt. Jag tycker den här parken är helt okej. Det var allt. Från Sala skatepark. Nej! Vad fan?